Assyriskas nya assisterande tränare heter Magnus Österberg. Magnus, välkommen till klubben. Tack så jättemycket. Berätta lite, vem är du? Jag är 41 år gammal. Jag har en sambo och två små söner, en som är 4 och en som är 7. Har en fotbollsbakgrund uppe i, jag är uppfödd uppe i Norrbotten, uppe i Piteå i stor del av mitt liv. Spelat fotboll själv på ganska låg nivå, division 4 nivå. Har jobbat som tränare på olika nivåer sedan 1999. Jobbat med damlag, gjorde uppe i Norrbotten. Sen har jag jobbat som pojktränare, juniortränare och även seniortränare vid några tillfällen de senaste åren. Har väl som främsta merit att jag tog Hammarbys juniorer till junior SM-final 2012. Var assisterande i Hammarbys organisation samma år, 2012, under Greg Berhalter. Och har de sista och de tre senaste säsongerna som jag jobbat varit huvudansvarig för Älvsjös division 3-lag. Och under 2016 så har jag varit ledig faktiskt, haft ett sabbatsår. Jag pluggar på GH till idrottslärare, tjänstledig från min tjänst i Fredrika Bremer gymnasiet i Haninge. Där jag har ett ansvar för fotbollsakademin. Jag har varit tjänstledig de sista 3 åren och pluggar. Varför blev det Assyriska för dig? Det var många anledningar. Dels var jag ju... Blev jag väldigt glad när Assyriska ringde. Deras historia, deras ambitioner, det intresse som finns runt klubben. Det hjärtat som många har för föreningen, att jobba i en förening där man bryr sig om vad som händer på planen. Känns jätteviktigt och jätteroligt. Sen fick jag ett jättebra intryck av Erik. Och jag tror att vårt samarbete kommer att bli väldigt, väldigt, väldigt bra. Vi ser fotboll på ett liknande sätt. Vi har samma idéer runt ledarskap och tränarskap, om strukturer och så vidare. Så att det var egentligen var alla pusselbitar satt på plats, mer eller mindre direkt. Vad visste du om Assyriska innan du skrev på? Jättemycket, eftersom att jag har följt fotboll och framförallt elitfotbollen väldigt nära i väldigt många år. Så att Assyriska är ju för alla nästan ett lag som ska spela elitfotboll i Superettan eller Allsvenskan. Potentialen finns ju definitivt för det. Och att man nu har hamnat här känns som en rejäl utmaning, tycker jag. En rolig utmaning. Det kommer krävas väldigt mycket jobb av oss och många kommer få jobba hårt. Vi runt laget, supportrarna, spelarna framförallt. Men det är ett projekt som känns jäkligt spännande. Det känns kul att gå in i någonting där allting kanske inte är dukat. Utan vi kommer faktiskt ställas på prov och vi får se hur skickliga vi kan vara på det här. Magnus, jag önskar dig stort lycka till och välkommen till klubben. Tack så jättemycket. Tack.